Klart. Två. Kör. Så att man gått i kvällens tionde loppet. Evangeline Facer som håller ledningen. Utifrån kommer nummer tre, Benjamin SH. Ett Evangeline Face, tre Benjamin SO, två Pancake som tredje, som fjärde. Sju Catching Fire, fram i spåren tio Hövings Unicorn. Ett Evangeline Face i ledningen kommer ur den första svängen, följt av tre Benjamin SO, fram i spåren med tio Hövings Unicorn. Sedan följer i andra spår nummer sex Miracle Gift som tvåa. Tredje par invändigt till två Pancake. Dags för 500 meter utav lopp nummer 10. Kommer till halvvarvet försiktigt. 23. På ett Evangeline Face som har 1500 meter kvar till mållinjen. Följd utav tre Benjamin SH. Fyra Pancake sedan där på innan. Fjärde par invändigt till sju Catching Fire. Tittar vi länge ner sedan i femte invändigt, fyra Castor Miguan. Dags för varvning alldeles strax. Ola Samuelsson jagar sin andra dagsseger. Nu sitter han upp bakom ett Evangeline Face som kommer till 1000 meters passeringen i lugn och beskedlig fart. 22,5. Och nummer 10, Hövings Unicorn, snett på utsidan. Han är vid varvet kvar till mål. Sedan 6, Miracle Gift i andra spår. Tredje utvändigt, 8, Edith Lixarve, fjärde ytter. 9, GK Strateg, följd av 11, Stepping Love. Sedan är det avslutningsvis 5, Kylin Kale i andra spår. Kort galopp var det för två Pancake som tog med sig nummer 7, Catching Fire, som då galopperar. Ut på den sista bortre långsidan. Ett Evangeline Face leder med 10 Hövings Unicorns nät på utsidan. Nu attackerar 6 Miracle Gift i tredje där bakom. Diskvalificerad nummer 7, Catching Fire med Peter Untensteiner. Det finns 9 GK Strateg som är tvåa i tredje spår där för Dan Ottosson. Men det är nummer 1, Evangeline Face som leder. 1, Evangeline Face. Benjamin S.O. är utan lucka där bakom. Får den nu när ett Evangeline Face rycker undan och får 2, 3, kanske 4 längder ner till ett Evangeline Face. Strax ut i tredje, fjärde spår också nummer 9. Gekos tar steg med då nummer 1. Evangeline Face ryckt undan. Har fått ett antal längder ner till de övriga. Ola Samuelsson är på väg mot en fullständigt överlägsen seger. Han sätter punkt med nummer 1. Evangeline Face. Diskvalificerad nummer 2, Pancake. Resultat lopp 10.
10, V33, Lindbytvätten, Mårskog och Lindqvist. Här segrar program nummer 1, Evangelin Feis och Ola Samuelsson på segertid 1.19.0. På andra plats nummer 3, Benjamin S.H., Fredrik Persson och 3, nummer 8, Edith Lixarve, Johan Wiman. Ordningsföljmål 1-3-8. Evangeline Feis är uppförd av Ludvig Collini Aktiebolag i Vebröd. Det är SRF Stable som äger, tränar och kör av Ola Samuelssons andra seger för ikväll. Denna gången hälsar vi honom välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 1, Evangeline Feis. Evangeline Feis vinner tillsammans med Ola Samuelsson som tar kvällens andra seger. Gratulerar. Tack för det. Det blev ju en dubbel. Det blev ju det. Jag gillar inte att jag pushade på det. Ja, man kör så lite nu så det är, man är lite svajig i självförtroende på det viset. Men det här blev ju kanske i billigaste laget, men man behöver väl inte be om ursäkt när man vinner, va? Nej, vad säger vi om slutrundan? Nej, men hon är gott om krafter kvar. Lite sjaskig i aktionen. Så att fick sitta och hålla i lite grann då för att hålla i trav. Men mycket krafter kvar och det blev ett snabb jobb. Hur länge har du haft hästen? Ja, 3 månader och sånt här. Hon kom från Frankrike och hon hade väl inte grejat att leverera något speciellt där, men som sagt, hon måste höja sig här också för att det ska bli mera. Men en god och trevlig häst. Men när du körde den första gången, kunde man tro den resultatraden eller? Nej, det är klart, hon känns ju som, det är ju ingen skuttande fransyska, så att på det viset så är det trivsamt. Grattis! Tack för det! Och då ska vi ta och hylla kvällens sista vinnare. Upploppet ner kommer Ola Samuelsson tillsammans med nummer 1, Evangeline Feis. Resultat lopp 10, här segrar program nummer 1, Evangeline Feis på segertiden 19.0. På andra plats nummer 3, Benjamin Esso och 3, nummer 8, Edith Lixarve. Vinnaoddset på Evangeline Feis 2.25, platsen 1.46, 2.40 och 4.86. På V3 blir det kvar 19 stycken andelar och där får man per andel 1 727 kronor. Rätt trio 1-3-8, trioodset 118.09 och som vid tvilling 1-3 eller 3-1, odds 7.42. Och då tackar vi alla er 919 stycken som har varit här ikväll. Hälsa hjärtligt välkomna tillbaka fredagen den 17 maj.